Det kommer ju europeiska PMI-siffror också under den här veckan. Vad kommer de säga oss om bolagens situation, om hur det går för bolagen när det gäller verkliga vinster? Ja, nej, men det är ju också intressant. Det är ju på torsdag de här PMI-indikatorerna kommer, och det är decemberstatistik. Och när vi har den på plats, ja, då har vi ju fjärde kvartalet i en liten ask, så att säga. Det känns ju som att tredje kvartalets rapportperiod har ju knappt avslutats förrän vi börjar fundera över fjärde kvartalet. Men med de här PMI-indikatorerna så ser vi lite grann den konjunkturella bakgrunden i Europa som bolagen nu opererar i och då kommer att rapportera här i januari, februari. Så att det blir en, skulle jag säga, viktig siffra. Finns det några bolag då i det här som du rekommenderar, som man ska vara i, som du tror kommer att gynnas? Ja, jag tror att både att det konjunkturellt ser ganska okej ut nu och att det är att ledande indikatorer under senhösten har sett lite piggare ut än vad marknaden har räknat med. Det gäller både USA och Europa. Så jag tror att det kan finnas anledning att fortsätta att fokusera på konjunkturkänsliga aktier som inte har skenat iväg allt för mycket i värderingen. Jag tycker Volvo känns intressant. Jag tycker Autoliv känns intressant. Sen har vi ju pratat räntor här en del då. Jag tror att om något så kommer långa räntor kontra korta räntor att stiga ytterligare mer. Alltså vi får en brantning av den så kallade avkastningskurvan. Det brukar vara positivt för banker, och därvidlag känner jag att bankerna är, värderingarna har kommit upp, men det är inte några liksom hysteriska värderingar där än. Så bank, säg Volvo, säg Autoliv. Sen tycker jag också att Investor kan vara intressant, ett investmentbolag med mycket högkvalitativ konjunkturkänslig exponering och bank. Och samtidigt en stor rabatt i Investor, så att det tycker jag man kan addera till den